Hej och varmt välkomna! Jag heter Jenny Ferry och är projektledare för Regional innovationsledning Västerbotten i omställning, RIO. Där håller vi på med mycket roligt och det är fantastiskt att vi får vara med på Mötesplats Digitala Västerbotten idag i detta spår som heter Mötesplatser för innovation i stad och landsbygd. Med mig så har jag min kollega Kai som sköter chatten och finns med, och det är bara att ställa frågor under menyn som jag har till höger under fråga. När som helst så hittar vi ett tillfälle att lyfta frågan. Med mig idag så har jag inte mindre än Lars Lindblom, som är till vardags vd för Mind Detonator och har en CV som är väldigt, väldigt lång, Lars. Jag kommer inte dra den, men jag kan säga att du brinner sannerligen för det vi kallar spelbyar idag, som du ska få prata mer om. Vi pratar idag också med Rebecca Janholms och Ellen Gran från Umeå kommun. Och jag tänkte så här, inte krångla till det särskilt mycket mer än att välkomna dig, Lars, först upp på scen. Oh, tack så mycket. Då ska vi se om jag kan dela skärm. Så håller vi tummarna. Det där funkar. Så, ser ni den här bilden? Ja, den ses bra. Bra, då kör vi. Det är så att, ja, jag ska börja med att säga Lars Lindblom. Och jag har en lång CV bara för att jag är gammal. Men jag har också fått pyssla med ganska mycket genom åren. För tre år sedan nu så var det jag tillsammans med två kollegor, Magnus Johansson och Johan Linder, alla tre lite av serieentreprenörer, som drog igång en minikoncern som heter Grumpy & Olds, som egentligen består av tre delar. En konsultdel som hjälper till att bygga spelindustri, men också hjälper till att få spelteknik ut i resten av samhället. Allt från motion capture till en massa annat. Dessutom så har vi ett utbildningsbolag som heter Visual Magic, som utbildar specialeffektartister i Skellefteå. Och sen har vi då det jag jobbar med till vardags, som är investeringar och coaching utav spelstudios, gärna i tidiga skeden. Och det som gör oss mest märkliga, det är väl att vi har lagt de tidiga skedena i Jörn. Så vi försöker göra en spelby utav Jörn. Vi har jobbat med spel tillsammans i nästan 10 år nu. Fick vara med och bygga upp Arctic Game. Strax före pandemin så lyfte vi vår hand ifrån ansvaret med Arctic Games. Så det är kommunerna själva nu som driver det, medan vi fick tid över att göra annat. Och därav att vi startade bolaget ihop. Vad som hände mitt i det där var ju också att vi fick en batterifabrik i Skellefteå. Jättespännande, jättekul. Det vände utvecklingen och gav framtidstro. Men det fyllde också upp alla hus. Vilket gjorde att de som tidigare hade varit målgrupper för att starta nya spelstudios, de kunde inte göra det i Skellefteå längre. De flyttade. Och vi upptäckte att några av dem hade flyttat till Jörn. Så vi blev lite intresserade utav hur det kom sig. Så vi
Åkte till Jörn och tittade och vi hittade massor med konkurrensfördelar varför man ska vara i Jörn. Framförallt boende. Så vi byggde ett erbjudande till startup-studios inom spel. Att kommer ni dit så får ni jobba med spelen. Vi försöker hjälpa er med allting annat. De första pengarna, support i form av redovisning och allt annat som brukar vara svårt i startskedet. Och dessutom coaching på det de är nybörjare på inom spelutveckling. Och sen har vi ett riktigt bra nätverk inom global spelindustri som vi också försöker hjälpa dem med. Helt enkelt för att få startup-resan att bli så smidig som möjligt. Det brukar ju ta 3 år av ökenvandring, men vi försöker få det att funka på 1 år istället. Genom att flytta dem till Jörn. Hittills har det funkat väldigt bra. Vår första investering är nu lite drygt 1 år. De har skrivit förlagsavtal så att de vet att de får släppa sitt första spel här 2025. Vi har en andra runda igång på något bolag också, så det funkar väldigt, väldigt bra så här inledningsvis. Jo, det ska jag också säga. En viktig anledning till att vi hamnar i Jörn är att i Jörn så finns det en till serieentreprenör som är lite rikare än oss, Örjan Berglund. Han har haft en sorts fångafunktion i Jörn som förutom spelbyn också har sett till att Latitude 65, den här nya energidrycken, har sitt säte där. Liksom Vidde, den här elektriska cirkulära snöskotern som byggs tillsammans med italienska Pininfarina. Sen är det en massa andra, e-handel, avvisning av vindkraftverk, ett nytt hotell och något pendeltågsprojekt och tågtester. Det händer jättemycket i Jörn tack vare Örjan Berglund. När vi tittade på det och såg allt det här så tänkte vi kontaktade innovationssystemet och sa att kom till Jörn. Det händer jättemycket spännande. Det behövs massor med hjälp för att få allt det här att funka. Och det svar vi fick var att vi hinner inte. Det händer så mycket inne i Skellefteå som är helt världsunikt. Så vi skulle gärna vilja. Men vi hinner inte. Och när jag tittar på EU-politikens fokus kommande år så tycker jag att dataspelsindustri i Jörn är bullseye. Vi ska satsa 90% av EU-budgeten på greener, low carbon transition. Vilket spel och Jörn är ett bra exempel på. Jag kan gå in mer på djupet om ni har frågor runt det. När det gäller enhancing mobility så är Jörn också ett fantastiskt exempel på hur man skulle kunna göra det även på landsbygden med extremt snabbt bredband och bra tågförbindelser som ser ut att bli ännu bättre. More social and inclusive Europe. Spelindustrin behöver extrema talanger, vilket gör att den står ut med ganska mycket fel och brister. Så att människor som kanske inte kan ta sig in på ICA eller på Rönnskärsverken kan göra jättebra ifrån sig med sina specialtalanger inom spelindustrin. Och dessutom så har vi sett att klyftan mellan landsbygder och städer har vuxit inom EU så att det har till och med börjat bli ett demokratiskt problem. Inte bara i EU utan i världen. Varför man säger att man ska försöka minska klyftorna och förbättra möjligheterna i alla typer av territorier. Så vi tycker att det är bullseye för Jörn, kör. Men problemet är att hitta någon som egentligen ta ansvar för den. Skellefteå är ju Västerbottens största kommun till ytan. Men där har vi då en stad som växer så det knakar. Det är ett unikum i Europa.
den tillväxt som ligger framför Skellefteå som stad. Det här kommer att påverka det som ligger närmast Skellefteå också, men ytterområdena, vilket är det som ligger 40 minuters bilresa eller längre från, 30-40 minuter från Skellefteå, får inte samma uppsving av batterifabriken. Vi frågade Science City och de säger att vi orkar inte, vi måste fokusera på Skellefteå. Vi frågade också Umeå Science Park. Om de skulle kunna ta ett mer regionalt ansvar, men de sa också att där handlar det i första hand om att försöka accelerera de innovationer som nu blir företag från universitetet. Så att bägge Science City och Science Parkerna som finns är fokuserade på städer, inte på landsbygderna. Så vi frågade då Region Västerbotten om vi kunde göra en liten förstudie med ett entreprenöriellt anslag. Försöka hitta möjligheter för att göra någonting för att få allt det positiva som finns och de konkurrensfördelar som finns i landsbygderna att få effekt i form av någon form av tillväxt. Och det här gjorde vi i dialog. Det här är de vi har fört dialog med. Vi har försökt välja sådana som är aktiva i de här områdena för att samla ihop deras erfarenhet i första hand. Och bilden som träder fram, det är att vi har ganska stora strukturella utmaningar. Vi har försökt avgränsa oss, för vi kommer inte med några lösningar på de strukturella utmaningarna. Det behövs andra än entreprenörer som kommer med sånt. Men vi kan se att vi har väldigt högt skattetryck på landsbygderna. Vi träffade en lärarstudent som hade valt mellan att bosätta sig i en kranskommun till Stockholm jämfört med att flytta hem till Västerbottens landsbygder. Och för henne var det nästan 10 000 netto i månaden bara för att skatten var högre i norr och lönerna var lägre. Och lägger man dessutom då till fastighetspriserna, de skulle köpa en tvåa, så hade de senaste 10 åren hade tvåan i Stockholm ökat från 3,5 miljoner till 7 miljoner, medan landsbygden i Västerbotten inte alls hade hängt med. Så ekonomiskt så är det jättestor skillnad för de här som ska välja vars de flyttar. Nästa sak på den strukturella, ni får gärna läsa rapporten så småningom, men vi ser också att tillväxten är ju människor i första hand, och om vi inte kan få svenskar att flytta norrut så får vi invandrare. Det finns ett ganska stort intresse, men vi har en väldigt seg byråkrati som gör att även de som tar steget och flyttar har en ökenvandring på 1-2 år innan det mobila bankidet och allt det andra som behövs börjar fungera. Och det är väldigt svårt att överleva utan en digital närvaro i Sverige. Och så kan vi konstatera att det är väldigt låg arbetslöshet. Det finns jobb att välja på om man vill bo på landsbygden i Västerbotten. Så vi är inne i en ny typ av strukturell utmaning där folk inte tar lediga jobb längre. Vi har Europas högsta arbetslöshet i Sverige, men det gäller inte för Västerbottens landsbygder, och ändå får vi inte folk att flytta dit. Så att vi har stora strukturella utmaningar. Vi konstaterar att det är så, men vi har inga förslag på hur man ska jobba med det. Däremot så har vi sett att när man vänder trender så är det ofta någonting utifrån. Om man tittar på Umeås förvandling, där universitetet var den stora delen, så, eller Luleå med Facebook-etableringen, eller nu Skellefteå med Northvolt, eller H2 Green Steel i Boden, så är det lösningar
i samhällsförändringar som landar på orten och skapar den här trendvändningen. Och den kommer inte gratis. Skellefteå kommun har ju lyft sig i håret för att komma in på listan över Northvolt, möjliga etableringar till Northvolt. Och sen jobbar man som 17 nu för att kunna hantera det så det landar på ett bra sätt. Landsbygden har inga sådana resurser. Det vill säga att det flyger förbi massor med möjligheter som inte landar för att vi inte har någon ork på landsbygden att hugga tag i det. Vi har några undantag som jag kommer in på lite senare. Nu ska vi se. När vi tittar på vilka skulle vi då få att flytta till landsbygderna för att driva innovation och skapa tillväxt, så såg vi ju ganska tydligt efter våra erfarenheter i Jörn att det är människor som är livsstilsdrivna. Vi kan få en annan livsstil om man flyttar ut på landsbygden. Vi har boendesituation som gör att man kan få sin första lägenhet. Alltså nästan tårar i ögonen på vissa människor som har flyttat från Stockholm eller Skellefteå eller utomlands ifrån när de får en egen lägenhet för första gången. Vi ser att landsbygden har både en stabilitet och långsiktighet som vi kanske inte ser i storstäderna. Framförallt om man ska börja bygga en organisation. Det kan vara lite svårare att hitta folk, men när de väl är där så flyttar de inte. Och vi har väldigt låga startupkostnader. Jämfört med en stad så är det mycket, mycket mindre. Och ju lägre kostnader du har i din startup, desto större procent får du ha när det börjar ha kvar som ägare och grundare när det börjar ta fart. Och dessutom så har vi märkt att de som brinner för att vara med och skapa en positiv förändring i världen på ett eller annat sätt, de gör sig bättre i ett litet samhälle. Så det har vi också sett att de som har slutat på spelstudiorna i Jörn, de har inte lämnat Jörn utan de är personliga assistenter eller jobbar på Konsum. Så där är drivkraften att få vara med och se Jörn förändras. Och det här gör ju att vi har en grupp möjliga entreprenörer som vi skulle kunna fånga i olika delar av landsbygden. De som vill förverkliga en dröm. De som är värdegrundsbaserade på ett eller annat sätt. Som ser en möjlighet att få jobba med den värdegrunden tillsammans med andra och verkligen skapa resultat. Vi ser också att de som har digital distribution och helst digitala produkter också, de har en enorm fördel. Där finns det inga konkurrensfördelar att vara i stan så länge man har ett bra bredband. Vi tror också att de som är vana att jobba med en distribuerad organisation, de har fördelar i det här. Kärnan kan vara på landsbygden, men behöver man en extrem kompetens i ett eller annat avseende så kan den vara i Asien eller Nordamerika. Och det funkar lika bra. Sen har vi ju sett att landsbygderna har en brist på internationella exporterande företag. Men de företag som är exporterande, de utvecklas minst lika bra i landsbygden som i stan. Och det tror vi har att göra med den här stabiliteten som finns där. Så ett bra ekosystem för innovationsstöd, det finns i Västerbotten kan vi konstatera. Umeå och Skellefteå är jättebra exempel. Där finns det möjlighet och kraft att skapa projektfinansiering, vilket är jätteviktigt idag när mer än hälften av innovationssystemet finansieras med pengar från olika typer av program, framförallt då EU-fonder. Vi ser att det finns olika typer av företagsstöd för att accelerera sitt företag eller etablera sitt företag. Det finns banker som kan låna ut och det finns system och nätverk för riskkapital. Och det finns mötesplatser, allt från
mässor och event till coworking space och annat som gör att man får stöta och blöta sin innovation och ta sig framåt. På landsbygden så saknas dessa, de här fyra, eller så är de väldigt, väldigt svaga. Det skiljer ju givetvis lite grann mellan landsbygdskommunerna åt, men generellt är det mycket, mycket svagare än det är i Umeå eller Skellefteå. Så vad är det då som är svagt och vad borde vi göra någonting åt? Ja, den här fånga-funktionen har vi pratat om, som är viktig om man vill vända en trend. Där behövs det göras någonting. Vi har också konstaterat att det saknas en stödstruktur för generationsskiften. Det är en utmaning för hela Sverige, men den utmaningen är ännu större i landsbygderna. Dessutom så saknar de flesta tillgängliga mötesplatser, både event, digitala såväl som fysiska, men också coworking spaces. Det finns gott om lokaler, men de är ofta i bedrövligt skick och långt ifrån den standard som vi ser inne i städerna. Och vårt jobb i Jörn var ju att ändra det. Sen ser vi ju att det här med finansiering, både lån och riskkapital är mycket svårare, men vi fick en dragning förra veckan om att även bidrag är svårare. De som har tillgång till en inkubator, de bolagen är de som söker bidrag i störst omfattning. De som inte är kopplade, de måste försöka lära sig hela den hanteringen själv, vilket är ganska svårt. Så den lösning vi har sett som jag vill testa med er och få feedback på, det är om man skulle bygga en struktur där vi gör en landsbygdernas science park, där vi bygger på det som redan händer. Det finns eldsjälar runt omkring i landsbygderna. Allt ifrån Riklundsgården med sina artister, initiativet till hållbara företag i Tärnaby. Vi har glesbygdsmedicinskt centrum med regionen som bas i Storuman, och vi har Europa-unikt driving center i Fällfors. Vi har spelbyn i Jörn och allt annat som händer i Jörn, och vi har Vinden innovationscenter som exempel. Det finns säkert fler sådana här unika satsningar som drivs av eldsjälar och som, när vi tittar på det historiskt, också dör när eldsjälen inte orkar längre. Så vi tänker att ungefär som man gör i städerna, hade vi en science park på något sätt som kunde underlätta för de här eldsjälarna, så får vi en annan hållbarhet i det. Så de här miniklustren tänker vi skulle kunna bygga upp en science park, och vi tror att det är inte vilka kluster som helst, utan de bör vara exportinriktade, innovativa. Ursäkta. Så att de är tillräckligt attraktiva för att få människor att flytta. Vi tror att det är tre funktioner som man kan dela på och som kan stötta de här lokala initiativen. Den här fånga-funktionen, så att man inte är en som ska försöka fånga möjligheter, utan att man blir 5-10 stycken när det väl hettar till, för att se till att de verkligen landar. Innovationsstöd med mötesplatser, coworking och event och den typen. Så vi får möjlighet för landsbygdsföretagen att få samma stöd som de som håller till i stan. Och så den delen som är projektstöd, som handlar egentligen om att bygga projekt, finansiera projekt, administrera dem, så att samma resurser som finns i städerna kan tillgängliggöras även på landsbygden. Och vi tror också att det handlar om att förstärka det som redan pågår. Så att bygg nerifrån och upp. Bygg från de här initiativen som har potential och stötta dem att bli hållbara. Vi tror också att en operativ organisation, att bygga en sån tar väldigt, väldigt lång tid.
Och ibland blir det tokigt också. Och därför så tror vi att man ska upphandla ett pilotprojekt och utvärdera det för att sen se hur det här skulle kunna byggas långsiktigt. Däremot så tror vi att satsningen bör ägas av någon offentlig aktör som har ansvar för utveckling och en strategisk förmåga. Och där har vi inte hittat någon annan än Region Västerbotten. Men det här är vårat förslag och våra tankar kring det här. Så att, ja. Tack Lars. Det här hoppas jag verkligen sätter många tankar i rullning. Och vi kommer samla ihop ett frågebatteri på slutet. Därför att just det här inlandet vi har och en del som inte är uppsjungna på Västerbottens geografi, så är det så att Skellefteå är en jättestor kommun geografiskt. Alltså den är stor i areal. Och därför så blir det så att Jörn skulle vara motsvarigheten till Vännäs i Umeå. Och Vännäs är en egen kommun, men Jörn sitter ihop med Skellefteå som stad. Och det gör att Vännäs och Umeå, om man ska översätta det till de som är från Västerbotten, och är man inte från Västerbotten, så handlar ju det här om att strukturer är ju delade i kommuner. Och ibland är ju det fantastiskt, men vi måste också våga tänka att hur lär vi av varandra, och kanske inte tänker kommuner utan tänker gränsöverskridande. Och det är min lilla radioövergång till det som pågår på Umeå kommun, som jag hoppas ska smitta av sig till fler kommuner gränsöverskridande. Varmt välkomna Rebecca och Ellen på scen. Tack så jättemycket. Nu delar vi skärm, hoppas vi att vi gör. Ja, välkommen till Umeå. Ellen Gran heter jag. Jag är innovationsledare på Umeå kommun och min kollega här. Ja, Rebecca Janols, innovationsledare också. Ja. Vi ska också säga att vi står i samma rum. Här är vi. Så om ni ser någon som liksom knuffas lite med Rebecca, så är det jag. Men tack så jättemycket Lars för din dragning och tack Jenny. Vi ska då prata om Umeå kommuns omställningsförmåga och våran stads resa att gå från en storstad till en storstad. För Umeå kommun jobbar väldigt mycket med det här, och vi behöver jobba på ett nytt sätt när vi växer i att möta våra samhällsutmaningar. Det gäller både internt att stärka våran kultur, struktur och förmåga för omställnings- och innovationsarbete. Men, och i det här då också bli bättre på att utforska, lära och testa i samverkan med våra invånare, civilsamhälle, näringsliv och andra offentliga aktörer. Och här vill vi säga att här är ju landsbygden också jätteviktig. För det är ju viktigt att både stad och land är med när det liksom sker en sån här tillväxtökning i en region. Så det vill vi verkligen bara ha sagt. Så. I slutet av den här presentationen så kommer vi nämna vårt nyöppnade testhus och prata lite med er om den. Men som sagt, Umeå är en stad som växer. Och jag vet inte om ni har hört det här, men jag säger det igen om ni har hört det flera gånger. Umeås vision är att vi ska bli 200 000 invånare år 2050. Och visionen uttrycker att alla ska uppleva att de vinner på att bo och verka i Umeå. Och det gäller då alla Umeås medborgare och alla som överväger att flytta hit och etablera sig. Det kan vara studenter och företag och alla andra också. Och idag så är vi 133 000 invånare, så vi har ju en resa kvar att göra, kan man säga. Men sedan 60-talet när universitetet invigdes så har befolkningen i Umeå fördubblats. Och de sista 5 åren så har vi ökat med ungefär 8 000 invånare. Och kopplat till det här har vi en väldigt stark tillväxt i näringslivet. Men att växa så här, det kommer ju såklart med väldigt många utmaningar. Och speciellt om man då säger att man ska växa hållbart, som vi menar att vi ska göra.
Och några exempel har vi lagt här på skärmen. Det är ju dels klimatomställningen, hur vi ska kunna växa och bli så mycket större och samtidigt minska våra utsläpp. Det är en superutmaning. Samtidigt har vi ju andra utmaningar, att vi ska kunna växa tryggt och säkert utan utsatta områden i Umeå. Och att klara kompetensförsörjningen. En superutmaning som vi redan står i idag. Och de här utmaningarna är ju inte vi själva av, men jag tror att väldigt många av de här utmaningarna finns i alla andra kommuner, oberoende av storlek, och även då i landsbygderna och i städerna. Men när Umeå växer så måste vi förhålla oss till allt det här och hantera utmaningarnas utbredning i takt med stadens växtkraft, kan man säga. Så i kommunkoncernen så måste vi ta oss an det här. Vi måste öka vår förmåga att hantera vår nutid och vår framtid samtidigt. Vi har en organisation som består av 8 förvaltningar. Vi är 13 000 medarbetare och vi har 8 helägda bolag. Så vi försöker jobba lite grann utifrån den här modellen som vi vill visa för er. Den kallas för treboxmodellen. Vi måste hantera nutiden. Vi måste optimera vår nuvarande verksamhet och effektivisera den i box 1. Samtidigt som vi måste vara i box 3 och skapa framtiden. Att hitta nya lösningar, att jobba utforskande, bevaka viktiga områden, att testa och misslyckas och göra det om och om igen för att liksom komma framåt och accelerera i det här. Samtidigt så får vi inte bara fortsätta göra det vi alltid har gjort, för det har vi absolut inte resurser till. Så ibland måste vi också vara i låda 2 eller box 2, att släppa det som har varit. Att släppa gamla värderingar och arbetssätt som inte leder mot den önskade framtiden. Så vi balanserar box 1 och box 3 väldigt mycket. Och jobbar i det här förhoppningsvis ganska systematiskt. Det är vår förhoppning i alla fall att vi gör. Jag och Rebecka, vi befinner oss ju väldigt mycket i omställningsuppdraget och kopplat till innovation. Så vi är i box 3 och har väldigt mycket framtidsblick i vårt arbete. Och jag tänkte lämna över till dig, Rebecka, så du kan berätta lite om vårt innovationsarbete på Umeå kommun. Ja, jag tänker också att den här treboxmodellen är ju en väldigt bra tankemodell att ha med sig. Att vi behöver ha alla de här tre perspektiven. Och som Ellen sa så försöker vi jobba det här, men vi vet ju att det är jättemycket utmaningar i att leda en organisation att hantera de här tre boxarna samtidigt. Så vårt arbete handlar ju också mycket om att, ja, men hur kan vi jobba systematiskt i box 3. Men en del som vi har jobbat med, den här bilden, här ser ni att vi har, det här är Kvarken skärgård. Det är en massa öar. Och när vi tittar på vad gör vi i Umeå för innovationsinitiativ och omställningsinitiativ, så ser vi att det bubblar. Vi gör massa olika initiativ. Men alltså vi ser en stor kreativitet, men det vi funderar på är också, ja men gör vi rätt saker? Alltså gör vi de här sakerna som kopplar till våra stora utmaningar, de som Ellen bland annat nämnde, kopplat till klimatomställning, tryggt och säkert och kompetensförsörjning. Det är en av de tre största utmaningarna. Gör vi det egentligen? Och vad lär vi oss av det vi gör? Får vi något nyttjande av det här? Och det vi ser är att när vi jobbar med innovation i offentlig förvaltning så handlar det väldigt mycket mer om bara digitalisering. Det handlar om nya sätt att samarbeta. Det kan vara till exempel nya sätt att samarbeta mellan socialtjänst, polis och andra myndigheter. Det kan också vara andra sätt att jobba i ett bostadsområde, så att det är ett bostadsområde som uppfattas stökigt, hur vi kan jobba tryggt och säkert där. Men det kan också vara hur vi använder öppna data på ett nytt sätt i klimatförändringar. Men det kan också vara hur vi jobbar med jämställdhet och olika metoder där.
Ett annat väldigt gott exempel är ju Digitala Seniortorget som jag också vet vann guldmolnet igår. Det är ett väldigt gott exempel. Men det vi ser är att vi gör väldigt mycket, men vi lär oss inte tillräckligt mycket av det. Och vi behöver bli bättre på att skala det vi gör. Så det Ellen och jag jobbar med handlar mycket om, ja, men vi behöver den här strukturen och kulturen för innovationsarbetet. En annan sak handlar om att vi behöver utgå från det som redan finns. Vad har politiken bestämt? Vart är vi på väg i Umeå? Vi har en vision, eller nämnde den. Vi ska växa hållbart. Men vi har ju utmaningar kopplat till det redan här och nu, som är mycket tidigare än 2050. I det här så har vi ju grunduppdrag till varje nämnd. Hur man bedriver skolan, äldreomsorgen. Men i de här grunduppdragen behöver man ju göra en utveckling och förändring för att hantera framtida, eller egentligen morgondagens utmaningar. Sen har vi ett antal gemensamma mål som handlar om just klimatförändringar eller klimatomställning och tryggt och säkert och tillväxt. Och den här visionen, grunduppdrag, gemensamma mål och programstyrning, det här är det vi har fått från politiken, där vi behöver röra oss kring och förhålla oss. Men som ni ser så binder ju inte det ihop. Vi behöver ju binda ihop det så att vi ser att det vi gör också leder mot den här visionen. Så det vi jobbar med nu i, när vi bygger upp ett innovationsledningssystem i Umeå, så handlar det om att bryta ner vad har vi för gemensamma utmaningar som vi behöver jobba med och hur tar vi oss an dem? Vilka behöver vi samarbeta med och hur jobbar vi strukturerat med det här och täcker vi av de områdena vi behöver så att vi jobbar med rätt saker men också få ett lärande i det vi gör. Men här behöver vi också ha en styra och leda och ha någon form av innovationsportfölj där vi ser hur går det. Var är vi någonstans? Precis. Ja. Så här är vi och jobbar med stödet för det här. Och vi sitter ju och jobbar centralt på Stadsdelskontoret, men det är jätteviktigt att arbetet sker ute i förvaltningar, i verksamheter, tillsammans med medborgare, andra företag och näringslivet. Är det något mer vi ska se om den bilden, eller? Ja, men jag tycker det är bra. Precis. En sak som vi jobbar med just nu är att testa ett hus som heter Testhuset. Det har funnits i 6 år i Umeå Energis regi. Men de såg att vi behöver hitta nya sätt att använda den här ytan. De såg att det blev inte riktigt den uppväxlingen som de ville ha. Så då räckte de ut en hand till oss på Umeå kommun och sa att ja, men vi vill gärna jobba tillsammans med er och se hur vi kan nyttja Testhuset på ett bra sätt. Och Testhuset är det här lilla gröna huset som ligger mindre än ett stenkast från stadshuset i Umeå kommun. Det är en liten plats, men vi ser att det finns väldigt stora möjligheter att använda det här. Vi har en lägenhet där vi tänker att det är den datadrivna testmiljön. Där vi har jobbat med att dels stoppa in olika välfärdsteknik som används i äldreomsorgen. Men också olika typer av sensorer som man kan använda för att mäta luftfuktighet, dörrar som öppnas och stängs, allt möjligt egentligen, och snödjup utanför. Men man kan också se den här ytan som att vi har jättemycket data som kommer från olika delar i samhället i Umeå. Och här kan vi visualisera och se hur kan vi använda det här på ett bra sätt. För sensorerna i sig ger ju inte nyttan, utan vi behöver ju hitta de här bra sätten hur det här kan hjälpa oss att jobba smartare. En annan del är ju den här kreativa, flexibla mötesplatsen som man kan möblera om och använda och ha workshoppar. Jag var precis nu innan det här
den här presentationen nu så var jag på testhuset och fastighet ville vara där och komma dit och se hur kan vi nyttja den här lokalen, vad kan vi använda till de vi samarbetar med, hur kan vi nyttja testhuset. Och det som är så spännande nu är ju att vi faktiskt också testar oss fram. Vi har inte paketerat det här och sagt att det här är våra erbjudanden, så här kommer vi jobba, utan vi försöker lära oss och tänker att det här är en liten plats med stora möjligheter, men vi behöver tillsammans hitta de här möjligheterna. Och testhuset är också ett väldigt gott exempel där då vi, Umeå kommun tillsammans med ett bolag, alltså Umeå Energi, gör det här tillsammans. Så vi är ju jättetacksamma över att Umeå Energi liksom räckte ut handen och bara, kan vi göra det ihop? Kan vi växla upp den här platsen, för platsen behöver det och Umeå behöver det. Så det är ett jätteroligt samarbete. Så. Mm. Precis. Och det vi har sagt nu är ju att det här ska ju inte vara en lokal som man bara använder slentrianmässigt för sina APT-er eller sina vanliga möten. Utan vi håller ju också på att ta fram, men vad är det för kriterier för att man ska få använda den här lokalen? Och då tänker vi att ja, men det behöver ju vara någonting som är nytt, framåttänkande i box 3. Men också hur vi arbetar tillsammans över organisationsgränser. Så att man behöver vara lite olika samarbetspartner. Men det behöver också finnas liksom en beställare. För det är ju inte jag och Ellen som driver omställningen. Utan det behöver ju vara någon som säger att vi ser den här utmaningen. Det hänger ihop med de mål och våra grunduppdrag. Det vi behöver göra. Den visionen Umeå har. Vi behöver komma vidare i den här frågan. Och då stödjer vi med innovationsmetodik och de delarna. Precis, så sammanfattningsvis så kan vi ju säga att vi på Umeå kommun internt stärker vår kultur och struktur och förmåga för innovations- och omställningsarbete med liksom siktet på att vi ska växa och vi ska växa hållbart mot det här 200 000 målet 2050. Vi som innovationsledare, vi belyser det som sker, alltså det Rebecka nämnde, våra öar av innovationsinitiativ. Vi har börjat bygga upp ett innovationsledningssystem och vi utforskar nya miljöer att samverka i tillsammans över gränserna. Och i det här fallet som vi visade då i testhuset. Men vi satsar ju på ett nära samarbete med det omgivande samhället. Och här är ju då landsbygden en stor del för att koppla an till dig, Lars, och våra landsbygdsstrateger är väldigt viktiga i det arbetet. Så. Jag tänkte säga tre ledord som har varit med oss på den här resan. De har vi klistrat in här också i presentationen. För det är ju lite, vad kan man säga, det är ganska svårt att jobba med innovation och det är väldigt svårt att jobba med omställning i sådana här stora organisationer som Umeå kommun är i alla fall. Men så med oss på den här resan har vi haft det här. Orak väg alltid framåt. Och den har vi lånat av Uminova Innovation som finns här i Umeå som har haft den här slogan. Men det är så bra så att vi lånar den lite. Och sen så att låta motståndet visa vägen. Det har varit nyttigt för oss att ta med oss. Och sen den sista. Att vi hellre ber om ursäkt än tillåtelse för att våga testa nya grejer. Det är så vi kommer framåt i alla fall. Mm. Så med det vill vi väl tacka, tror jag. Ja, tack för att vi fick ta den här tiden av er. Tack Rebecka och Ellen för en fantastiskt fin inblick och dragning om vad ni gör. Och det första jag tänkte sammanfatta både Lars dragning och eran är att det här som du också var inne på, att steal with pride. Självklart, hela den här dagen går ut på att inspirera, så vi ska stjäla av varandra. Det är så det går till om vi ska ställa om. Vi fick en fråga i chatten, eller snarare en fin pepp till Lars prat om att det är viktigt att landsbygden lyfts och att det tas in också i perspektivet. För vi ska komma ihåg att det är ju landsbygd runt Umeå också när en storstad ska bli en storstad. Jag tänkte så här, de här lådorna, Lars, som de visade att man pratade om
vad man har gjort, vad man ska sluta göra och vart man är på väg. Kan inte du känna igen dig lite grann i att även om ni kanske inte har tänkt lådor, att ni har jobbat väldigt systematiskt i ert arbetssätt? Ja, men jag känner igen mig i det sätt ni jobbar och hur vi tänker att man skulle kunna jobba i landsbygden också. Så att absolut, det är en bra modell att använda. Den kommer jag knycka. Jag vill också säga att jag tycker det är fantastiskt det som händer i Umeå. Och jag tycker det är fantastiskt det som sker i Skellefteå. Det ska vi vara glada och stolta för. Men det jag säger är att vi borde också försöka få det att hända på landsbygden. Mm. Och jag tänkte också säga att jag var lyssnade på en kulturgeografiker när det var Perspective som Umeå universitet hade häromdagen. Som dessvärre sa att det finns ingen spillover-effekt av det som händer i Umeå och Skellefteå till landsbygd och inlandet. För att varje sån här tillväxtpuckel handlar bara om en viss fysisk geografi. Och idag pratar vi digitalisering och vi pratar om att steal with pride. Och den här tsunamin, att nu händer det i Umeå och Skellefteå, nu blir det en tsunami. Så det bara händer automatiskt allting i gles och landsbygder och mindre orter. Det menade ju den forskaren på att nej. Utan ska det ske någonting så måste vi själva skapa den här tsunamin. Mm. Och om vi nu ska skapa den här tsunamin och man sitter och lyssnar på det här idag så vi avrundar lite snyggt här idag. Vad vill ni, om ni får plocka ut ett russin var, att vad ska man stjäla av er för att komma igång? Om man vill göra det ni har åstadkommit i Umeå eller det som ni har hållit på med Mind Detonator, även förstudien och så. Hur tänker ni här? Om vi börjar med dig, Lars. Oj, vad ska man stjäla? Mötas och samtala och jobba tillsammans. Det tror jag är superviktigt. Supersvårt på landsbygden. Men lättare i städerna. Men att mötas och samtala, det tror jag är... superviktigt. Mötas och samtalas. Och så sa vi då, Rebecca, vad tycker du? Om du får ge en enkel knuff. Ja, men jag tänker att man behöver titta på vart är vi på väg i våran kommun. Alltså vad har vi sagt? Alltså vad är det som leder oss framåt? Vad är vårat varför? Vad är våra förändringar? Vi behöver titta på de här visionerna, strategierna, det som är satt och förhålla oss till det och boosta det och stötta det och se hur det hänger ihop. För bara den här bilden, nu den här oändlighetsbilden, nu var det här en lite ny design av oss. Men annars har vi liksom haft det mera, det går, hänger ihop och sen behöver det föda upp. Och bara den här bilden, att visa den och prata om den gör att man förstår mer hur det hänger ihop. Och jag tror att vi behöver, det är så ofta man kommer med ett nytt förslag och så fattar man inte, ja men varför gör jag det här egentligen? Vad ska det leda till? Man drar igång massa spännande initiativ men har inte en tanke riktigt på hur det här hänger ihop och faktiskt gör kommunen bättre. Så alltså hänga i de här styrande dokumenten som är satta och inte försöka göra någonting annat. Bra, då sammanfattar vi det som ett gemensamt varför och verkligen synliggöra det. Så man ska alltså möta, som vi hört nu, ett gemensamt varför. Och vad lägger du på den här högen? Ja, jag lägger... Det är ju jätteviktigt. Och jag tänker jag knyter ihop det här lite grann med att liksom säga det här bubblet. Att fånga in det här bubblet. Och öarna av innovationsinitiativ eller det bubblet, kreativiteten vi ser från medborgarna eller medarbetarna eller vilken organisation, hur man nu skär den kakan. Men att fånga in och se bubblet, för att då kan man, när man då pratar med sin ledning och liksom styr mot målet, berätta den berättelsen att det sker saker, för det tror jag det gör. Men vi behöver fånga in det och upp in i visionen, till ledarskapet och med medarbetarna. Så. Ja, men det här var ju, det var ju väldigt fint det här. Mötas gemensamt varför och bubblet, fånga in det. Det låter som jättebra
startdelar. Och presentationerna går ju att se i efterhand. Det går att chatta mer idag. Och jag vill återigen slå ett slag för att självklart fortsätter ju vi att ha såna här samtal. Ni kommer träffa oss alla fyra. Vi är med kvartalsvis när alla som jobbar som innovationsledare runt om i Västerbotten träffas varje kvartal digitalt i hela Västerbotten. Vill man bli inbjuden så går man in på innovationsekosystemet.se, registrerar sin mailadress. Jag lovar ingen spam. Jag skickar bara ut en länk till ett Teamsmöte där vi har då träffar kvartalsvis, där vi bryter i olika aktuella frågor som Lars var inne på, bottom up eller top down. Och det här är jätteviktigt därför att det finns ingen tsunami, utan det är vi som måste mötas, gemensamt prata om vårt varför och fånga in vårt bubbel, hur vi vill utveckla Västerbottens innovationsklimat och lyfta goda exempel. Jag vill också ta tillfället i akt att säga att sådana här samtal som vi har idag är ju inte viktiga bara för varje kommun, utan för att överhuvudtaget det ska vara attraktivt att flytta hit och vilja bo kvar. Och en sak i samklang med det, man kan kanske tycka att det är lite märkligt, men idag efter det här, nu ska ni få alldeles strax gå och fylla på kaffekoppen, men jag vill i alla fall på att 10:50 så kommer Marie Larsson, vd för Skellefteå Buss, att prata om det. Och liksom, vadå? Är det inte buss bara en buss? Och efter det har vi ett otroligt intressant panelsamtal där vår nya direktör är med. Och det får ni ju inte missa. Och då tycker jag att ni ska ha med det här. Prata om att mötas gemensamt, varför och bubblet, att de fångar in det. Och så vill jag inte minst återigen påpeka att Ellen, Rebecca och Lars finns här på Queo, eller fånga in deras mejladresser, kontakta dem så vi får utbyten. Och med det sagt, tack så hemskt mycket för det här seminariespåret. Fyll på kaffet, vi ses på stora scenen strax.